undan mattan direkt. Hallå, grattis. Alltså, gud vad roligt. Va? Stolta pappan? Ja. Hur känns det? Jo, det känns väl bra. Jag har inte riktigt smält det. Nej. Det är mest stressad, men jag är inte nervös. Det är en tredjedel av tittarna har det där. Det är ju största grejen man kan göra i Sverige, men det är ju som sagt bara en tredjedel av det jag har gjort innan, så det spelar ingen roll direkt. Du bara kör. Jag kör. Vår nästa gäst spelar gitarr som en gud, klär sig som en pike och synger som en man. Hemma i Sundsvall är han som vem som helst. 17 år gamle Yohio från Sundsvall är big in Japan. När han kommer till Japan, där skriker tjejerna efter honom på gatan. Vet du varför du är så stor i Japan? Just för att det är svensk och pratar japanska och sjunger på japanska där borta. Bidrag nummer 3, Heartbreak Hotel. Hela grejen egentligen är ju att få bort fördomar och få bort de gamla normerna om vad som är manligt och kvinnligt. Jag är ju inte en morgonmänniska heller. Ibland kan man vakna och känna, åh vilken underbar morgon. Men det är ju väldigt, väldigt få fall som det händer. Det är ju väldigt skönt att bo själv när man har ett sånt levnadssätt som jag har. Det skulle inte funka om någon annan bodde här. Jag måste få bestämma själv när jag går och lägger mig, när jag vaknar. Jag måste få bestämma det själv, för annars blir jag galen. Så jag hatar när folk bestämmer över mig. Jag tror nog aldrig att jag är en del av verkligheten någonsin, utan jag lever nog bara i mitt huvud. För jag har svårt att ta in verkligheten, tror jag. Och det är därför jag skapar min egen verklighet. Jag menar, jag ser inte ut precis så här egentligen. Det är ju smink och fixat hår och andra kläder. Så det är... Jag skapar en annan verklighetsbild av mig själv. Och sen så gör jag musik och en atmosfär runt det som inte heller är verkligt. Går in i en karaktär som egentligen inte är jag i grund och botten, utan en tvärtom jag egentligen. När det gäller beteende och vad man vågar göra. Sitter i studion, Evelina är här. Hon är här. Hon är så fin och hon är kär i en kanin som är en pär. Evelina, varför vill du inte bli min? Sebastian, varför har du rakat dig idag för? Jag gillar din mustasch. Jag började tänka över min karriär. Jag var runt 13 tror jag. Innan dess så lekte jag mest runt. Alltså var barn som man borde vara då. Men jag visste ganska tidigt att det var det här jag ville hålla på med. Så då... Ja, jag har väl planerat sen dess. Egentligen. Det här var första lärningen på gitarr. Du vet, vi gick gitarr tillsammans fast jag lärde mig inte ens det där. Men alltså jag kommer inte ihåg någonting. Jag gick ju också med. Det var inte så kul faktiskt. Läraren bara... Ja, vad har ni lärt er idag? Så bara, ja, vi har gjort det här. Så vi bara, ding, ding, ding. Så kom typ ni bara, så typ Elias bara. Jag började spela gitarr när jag var 11. Men då gick jag bara i skolan. Sen gick jag hem och så spelade jag gitarr till sent på natten. Och så samma sak dagen efter. Jag satt med gitarren i knät när vi åt mat. Jag tog en tugga, sen spelade jag ett lick och sen så tog jag en till tugga. Det var på den nivån. Jag tror att jag är ambitiös när det gäller mina intressen. Kanske inte när det gäller saker som jag inte är så intresserad av. Men är det någonting jag brinner för så går jag in 110% verkligen. Mm. När vi lekte Sagan om ringen så var jag alltid Frodo och han är fortfarande min favorit. Skratta inte fan. Jag skrattar, jag tycker det. Ja, men det är det här som är så kul. Jo, men jag skrattar inte, jag tycker det. Ni fattar inte det här. Jo, jag fattar, men jag har hört den här historien så många gånger och jag tänker alltså, mig in i allting. Jag tycker också det med fantasy att man faktiskt kan glömma bort den här äckliga världens problemen.
En tönd. Jo, jag ska kolla på fantasy en tönd. Hela budskapet är att en väldigt, väldigt liten människa kan åstadkomma någonting väldigt, väldigt stort. Det är det som själva grejen är. Det är jättefint. Vad fan är det här? Det var ju jättelitet. Det var ju snyggt. Ja. Jag har inte tänkt på Sverige så mycket när det gäller mina målsättningar, utan det har mest handlat om vad jag vill göra i Japan först och främst, och sen så har jag tänkt att sen tar jag andra. Så vem är alla? Ja. Ja. Men nu kom ju Sverige och Melodifestivalen bara helt plötsligt egentligen. Ja. Men det kommer nog bli bra, tror jag. Alltså, Josef, seriöst, jag tycker det här är litet. Sen ser det mycket större ut i tv än vad det gör. Det gör det alltid. Ja. Det här är ju bara en vanlig ishall, så det är inte så konstigt. Jag tror den skulle vara maffigare faktiskt. Mycket maffigare. Vi rullar vidare, killar. Okay. Det blir nice and dope. Jag sitter hemma och tittar på tv, ser en kille som jag var liksom, jävlar, vad är det här? Vilken utstrålning. Vill han vara med? Kom igen liksom. Och jag älskar när människor är så tydliga. All in på en grej liksom. Han är verkligen karaktären. Det är häftigt. Kan ni handla lite? Kan ni ta ner? Vill du ha en svar eller? Alltså jag har inte känt mig speciell. Jag har mest vetat vad jag vill göra. Sen så folk tycker vad de vill. Men sen så har jag förstått nu senare tiden att det jag gör inte är så vanligt. Speciellt inte i Sverige. Så jag gör ju någonting nytt här. Och jag tycker att det är väldigt kul att jag gör det också. Att jag var den första som verkligen gör det fullt ut här i Sverige. Nu ska vi se bort. Sen kan du ta din fråga där om stilen. Ja, du har ju en liten annorlunda stil. Kommer du säga att du har den stilen? Men jag har alltid varit väldigt intresserad av annorlunda saker, även när jag var väldigt liten. Någon lyssnade på hårdrock och så sa jag att jag lyssnade på Amy Diamond. Då var de så här, va, du ska lyssna på hårdrock? Nej, jag vill inte, jag vill lyssna på Amy Diamond. Så jag var alltid liksom annorlunda från gruppen. Jag vet inte om det ligger någon trots i det eller någonting, men jag har i alla fall kvar den trotsen i så fall. Just den här Visual K-grejen har inte gjorts i väst på riktigt förut. Så det är faktiskt kul att se reaktionerna på alla folk som kollar. Han känns ju som... För det är väl en här. Bowie var androgyn. Det här är liksom inte androgyn. Det här är en kvinna, basically. Det är inte så mycket kvinna-man. Det är själva grundtanken med allting. Sen kan man modda lite, som ser du där. Mm. Att det är som snörning. Precis. Klipper sönder dem och gör en massa saker. Modda lite. Mm. Modda om. Pimpa dem. Precis. Det är det jag tänkte med den här också. Mm. Du vet, när det är diamanter här och sånt. Mm. Och därför jag tog på den här. För det. Mm. Det här blir bra. Då fattar du vad jag menar. Mm. Jag kommer ju stå och posa liksom. Ja, men fy fan vad läckert. Vad roligt det här ska bli. Och jag är så glad för din skull. Alltså, det är så kul. Var det 2 år sedan vi sågs första gången? Ja, det är nog snart. Då sa du att du skiter i gymnasiet och satsar på musiken. Och jag kände bara rätt. Det är rätt. Det är nu eller aldrig. Mm. Det tog 2 år, men nu... Det lönade sig. Tänk vad härligt, va? Det är härligt faktiskt. Ja. Men det blir skit. Så bra idéer man får. Det är därför man måste vara här och prata. Och se tyger allt. Åh, hur mycket fördomar det kommer finnas. På vilket sätt då? Med en rosa päls och smink och allt min. Jävlar. Brace yourself, winter is coming. Hej. Tjena. Hej på er. Det vill jag ha. Fryser ni inte här ute? Nej. Nej, inte jag heller. Alla vi alla har det. Johio är så häftig för att han vet precis vad han vill. Det är bara Swarovski. Men det här ska du säga. Det är ju Broken Heart. Jag har liksom gjort som en kristall-logotyp åt Johio. Och sen så blir det... Med lite nackenhåll. Här.
organiserat lite här. Försvann alla andra, eller? Jaha, okej. Okay. Ja, men en i taget då. Ja. Du förstör ditt eget ord. Ja, men jag ryckte till. Han är faktiskt en människa trots allt. Man kan ju undra. Just nu är det lite typ Ludvig den 14 med alla runt dig. Kan vi få någon som kan fixa manikyr också? Nej, jag menar skopet. Manikyr må jag också. Jävla skit! Jag hatar lack. Organiserat kaos. Welcome to my life. Du får tröja till dig här då. Samma sak imorgon också. Säkert ännu värre. Från och med nu får du aldrig mer tycka om lack. Det är jobbigt. Eloise! Jag skojar. Det är viktigt att göra ett bra framträdande på genlöpen för att all media sitter längst fram och tar bilder och skriver. Så direkt efter genlöpen så kommer info om alla framträdanden. Så att det är viktigt för oss att vi ändå ser bra ut. För de bilderna kommer upp på internet sen. Vi kan inte stå där helt ofixade. Melodi nummer 6. Heartbreak Hotel. Johi. Ja. Åh, tack. Vad snällt. Det är det här vi vill. Han är den enda stjärnan, har vi upptäckt under repetitionerna i Karlskrona. Han får de andra att kännas lika spännande som dammrotter. Du måste kolla här. Slager bloggkungen Tobbe Ek. Ja. Johio blir en japansk seriefigur. Det här numret lyfter betydligt med scenkläderna. Det är ju... Ja, han spelar sig händerna här. Nu har vi han på vår sida, tror jag är viktigt. Nu tar de kort upp hit där jag sitter. Ja. Hej på kameran. Helt, nu börjar det. Faktiskt, nu börjar det på riktigt. Helvete. Ja, känsla! Jag blir så nervös nu. Till final är...